Vårt uppdrag idag är att utnyttja svagheter i det iranska luftförsvaret. Eftersom Iran inte riktigt var med på historielektionen 1967, då hela den arabiska världen lärde sig att man pausar inte sina patruller bara för att man har flugit en gång på morgonen. Iran verkar inte ha lärt sig det här. Så vi kommer att starta efter ungefär då deras morgonpatrull borde landa. Och vi kommer att anfalla deras flygplan på marken i en aningen stor räd. Gruppcheferna fick välja vad som skulle anfallas. Och de tyckte morskt nog att vi kan inte vara sämre än judarna. Vi slår till mot två flygfält. Det vill säga Havadarya, om jag nu uttalade det rätt. Samt Bandar Abbas International. Havadarya är basen för deras splitternya F-14 Tomcats som har levererats från USA och har skickats in i strid så pass fort att de inte ens målats om. De går in i strid med amerikanska nationsbeteckningar och allting sånt. Och när USA upptäcker det kommer de säkert få dåndimpen. Bandar Abbas är hem för en massa av fiendens F-5-flygplan. Och de skyddas då av ett Hawk-batteri som finns på ön Keshem här. Enfield 1 kommer ta hand om luftvärnsbatteriet och är beväpnade därefter. Och kommer sedan gå in i en cap-roll för att hjälpa till att skydda mot eventuella plan som finns i luften runt omkring. Enfield 2 kommer att slå till mot Havadarya. Och Springfield kommer slå till mot Bandar Abbas. Vårt primära mål kommer att vara startbanorna. Därför att om vi slår ut startbanorna kan ingenting lyfta och resten som finns på marken är en barnlek. Men det innebär inte att enda målet är startbanorna. Målet är att förstöra så många flygplan som möjligt och det är det enda som kommer att räknas. Colt kommer ligga här ute i bukten och agera cap och gå in vid nödvändigt. Vi har dessutom en liten regeländring idag. Och det är att när ni vill taxa eller använda någon av baserna, vilket är Abu Musa, Vägbas Sharia eller Sharia International, då begär ni tillstånd från stridsledningen på guard. Ni säger inte att ni bara går in och landar, utan ni begär det till stridsledningen och låter dem avgöra om läget är grönt att landa eller inte. Så de kommer således vara både stridsledning och flygtrafikledning. Så, frågor på det. Om vi kommer ta dem bort för banan så får Springfield vara bara backen. Tacksam på honom nu. Okay.
inte om banorna kan, taxibanorna funkar fortfarande. Bana left är definitivt ur commission, men bana right tog jag inga destinationer på. Så vi sticker mot bana right och hoppas på det bästa.
aktuellt banan på banan. Det finns flygplan i banänden. Jag säger igen, det finns flygplan i banänden. Flygplan på taxibanan också. Jag tror att de håller på att starta just nu. Jag tänkte jag sparar rakan
gärna ammunitionen ifall vi står på jaktflyg på vägen hem. Ja, du har tog en luftvärnsräff precis. Jag hoppas att vi vill avbryta och dra hemåt. Ja, det verkar vara okej. All right, det är bara att säga till när du är klar att sticka hemåt. Jag cyklar hem så länge. Hur ser luftläget ut? Är det några bad guys på väg mot oss eller har vi tid? Ja, fel. En fil 2 från Göta. Det är lugnt just nu. Det är en flyggrupp som startat cirka Kish och ytterligare minst 3 plan som startar Kish nu. Det kan vara en flyggrupp. Jag cirklar, det finns en väldigt liten ö som av någon anledning har några bränder på sig lite längre ut här, nära Keshen. Jag cirklar där omkring. Så det finns rätt sutt asfalt, så vi tror nog att vi...